Hej och välkommen till den här videon. I denna videon ska ni få hänga med på första veckan under 2023, vad jag gör denna veckan. Idag så har jag inte jättemycket planerat. Jag ska just nu köra till min kompis och hämta en grej som jag glömde hos henne. Vi var hos henne under nyår, så glömde jag en grej där under nyår. Så jag ska köra till henne nu och hämta upp den. Och sen så tänkte jag också handla när jag ändå är ute och kör. Och sen ska jag hem. Och sen vid 14:45 så ska jag jobba i ungefär 4 timmar. Sen så tänkte jag för första gången efter månader så ska jag till gymmet. Nytt år, nytt jag. Jag ska komma till gymmet igen. Jag ska komma in i min gym era igen. Så jag ska direkt efter jobbet köra till gymmet. Och sen ska jag lägga mig för att imorgon börjar 6:30. Nu har jag hämtat upp det jag skulle hämta och även handlat. Ja, som sagt så börjar jag jättetidigt imorgon. Så jag tänkte att jag skulle fixa min smoothie för imorgon redan nu. Om ni har hängt med under december när jag la upp ganska mycket. Så varje gång jag börjar 6:30 så fixar jag en smoothie som jag dricker innan jobbet. Så jag ska fixa smoothien. Jag har gjort detta så många gånger innan. Så det är liksom, jag har vaniljyoghurt, banan, hallon, eller vilka bär jag väljer, och spenat i. Det är vad jag har i min smoothie. Ibland brukar jag ha proteinpulver också, detta Fit Coco. Men jag känner verkligen inte att ha det i denna idag, så vi skippar det. Jag tänkte nu äta brunch. Klockan är 13:23 och jag har inte ätit någonting idag. Och jag tänkte att jag äter det sista av pizzan som jag beställde igår. Igår var det 1 januari, pizzans dag. Och jag var faktiskt för första gången sugen på att beställa hem pizza. Så jag beställde hem pommespizza. Ja, jag vet inte hur det blev så, men det blev det så. Jag ska värma pizza nu. Nu är klockan 2:30 och jag är på väg till jobbet. Det blev väldigt stressigt sen jag låg i sängen och kollade på YouTube. Och sen så kom jag på att jag inte hade klagit på mina arbetskläder lite sent. Så det blev lite stressigt nu i slutet. Men jag är i alla fall på väg till jobbet. Och jobbar nu då som sagt i 4 timmar. Och sen efter det så ska jag då direkt till gymmet. Under mina jobbkläder så har jag mina gymkläder. Så jag kommer ta av mig mina arbetskläder på jobbet och sen köra direkt till gymmet. Nu är klockan 7:15 och jag slutade precis jobbet. Och som jag sa innan så ska jag nu ta och köra till gymmet. Jag har även handlat. Jag skulle köpa en till grej, men jag hittade inte den och jag faller inte leta över hela butiken. Så hey you, I saw you from the distance. Hey you, can we talk? Hey you, I think you're my subsistence. Hey you, I'm not more than a
Lisa och jag blev precis klar på gymmet. Det blev absolut ingen lång stund på gymmet, det blev en timme. Men det hade jag redan bestämt sen innan att jag skulle vara på gymmet tills 8. I och med att jag börjar så otroligt tidigt imorgon så behöver jag komma hem i en väldigt bra tid så att jag kan få lite sömn i natt i alla fall. Jag har inte riktigt vänt på dygnet, men jag har somnat alldeles för sent de senaste dagarna eller de senaste veckorna för att kunna orka med att gå upp 5:30 imorgon på morgonen. När jag kommer hem så ska jag äta, men jag kommer bara äta någonting lätt, något lite typ macka eller någonting. Se vad jag hittar för någonting hemma. Och sen ska jag ta och duscha och sen ska jag lägga mig. Jag ska inte göra särskilt mycket mer nu i och med att jag börjar, som sagt, så otroligt tidigt imorgon. Nu har jag fixat min middag för denna måndagskvällen. Och det blev mackor med ost, tropisk juice från God Morgon. Och sedan vaniljyoghurt med denna granola, kokos och kakao. Så, och självklart russin i också. Nu ska jag äta det här och kolla på någonting på min iPad. Nu har jag ätit upp och jag ska ta och duscha och ta bort min smink och sen bara lägga mig. Så jag tänker att vi hörs igen imorgon bitti, tidigt innan jag kör till jobbet. God morgon, nu är klockan 6:05 och jag ska ta och köra till jobbet. Jag har mina arbetskläder på mig här som ni kan se och sängen är bäddad. Så jag ska ta och köra till jobbet nu. Jag tänker att jag inte pratar i bilen i och med att ni ändå inte ser mig. Så vi hörs igen efter jobbet. Nu har jag slutat jobbet som ni förstår i och med att jag är i bilen. Och jag är på väg hem. Det var jättebra att jag beslutade att inte dra till gymmet nu direkt. För att jag är hur hungrig som helst. Alltså det är helt otroligt hungrig jag är. Så jag är på väg hem nu. Och när jag kommer hem så ska jag äta direkt. För att alltså jag är så otroligt hungrig. Så köra hem. Ta av sig jobbkläderna. Och sen värma mat. Jag har en färdig tallrik i kylen som bara ska värmas, vilket är superbra nu när jag är så hungrig. Här har vi då maten som jag skulle värma. Så det är fläskfilé med brun sås och ris till det. Och till det måste man också ha gelé. Röda vinbärsgelé. Den köpte jag igår som sagt. Och sen öppnade jag denna i söndags, så jag ska ta och fortsätta att dricka upp den. Nu är detta mycket mycket senare. Jag har bara legat i sängen, vilat, kollat på serie och bara tagit det lugnt. Jag skulle dra till gymmet. Guess what? It never happened. Jag har, som ni kan se, duschat nu. Det var liksom någonting jag skulle göra idag. Och det känns så skönt att äntligen gjort det, för mitt hår var så äckligt. Så ja. Det känns jätteskönt att jag har tagit på mig min pyjamas som jag fick i julklapp. Ja, nu ska jag egentligen... Ja, jag har duschat. Vad ska jag inte göra? Ska väl lägga mig i sängen igen. Men om ni inte har sett min unboxing iPad så kan jag länka den i beskrivningen. Jag tänkte bara säga att jag har köpt ett fodral till den. Så här har vi fodralet som jag köpte. Det är ett sånt här hårt fodral. Det är liksom, jag kan inte böja det här. Hårt här också, men jag kan liksom ja, sätta den så här hur jag vill. Kan inte vika den här, men ja. Det var det fodralet jag köpte. Tänkte bara att jag skulle uppdatera er för att jag sa att jag skulle göra det. Sen när jag även var där så köpte jag också en Apple Pencil. Detta är Apple Pencil generationen 2. God förmiddag. Klockan är just nu 11:35. Och jag ska äta frukost. Jag äter aldrig frukost i sängen. Men min frukost idag blir smoothie som jag gjorde i måndags. Jag gjorde ju 2. Så det har jag. Sen har jag även här kaffe med kall skummamjölk. Sen har jag även här 2 stycken ostmackor. Så nu ska jag äta detta och kolla på serien. Thank you.
nu som ni egentligen inte kan se. Men jag har tagit på mig en ansiktsmask och jag har även bäddat min säng. Min morgon var så lazy och förmiddag och allting. Alltså nu är klockan 13.43 och jag ska liksom nu ta och gå upp ur sängen. Jag bara kände att nej, jag måste göra någonting av min dag. Så jag fixade ansiktsmask, bäddade sängen och nu ska jag ta och redigera det jag har i denna vloggen. Jag ska också senare idag, jag vet inte alls när, vi får se. Men jag ska i alla fall sova hos mormor i natt, äta där också. Och så. Så det är mina planer för senare. Så jag ska också ta och packa lite till det och sen åka. Eller ja, köra dit. Som ni kan höra i bakgrunden så regnade det så otroligt mycket. Alltså jag visste att det regnade, men jag hade ingen aning om att det regnade så här mycket. Alltså när jag öppnade dörren för att gå ut, alltså jag bara Jesus Christ, alltså det regnade jättemycket. Och det är soptömning imorgon, så jag var också tvungen att ta ut soptunnorna. Alltså, och jag ska köra ut, så jag måste vara tvungen att ställa dem lite längre så jag kommer ut ur bilen. Alltså, jag är jätteblöt nu. Jag tror inte man kan se det, men jag är i alla fall det. Så ni kan se, jag är i bilen. Jag ska nu köra till mormor. Nu har jag kommit till mormor för många timmar sedan. Vi har bara ätit och sådär. Och jag har kollat på serien som jag håller på att kolla på. Jag funderar på om jag skulle ta och platta mitt hår, för jag gör det ibland när jag känner för det. Jag tycker mest den här blir liksom, ja, väldigt pågig. Så jag tror jag bara ska ta och platta till min lugg här. Bara för att jag känner för det. Så ja, det ska jag göra nu. Och sen funderar jag på om jag ska fortsätta att redigera. För att jag redigerade inte klart innan. Hey you, I saw you from the distance. Hey you, can we talk? Hey you, I think you're my substance. Nu tänkte jag gå och lägga mig. Klockan är bara 10, men jag är rätt trött och sen en serie som jag kollar på vill jag se sista avsnittet. För ja, jag håller på att kolla på Ginny and Georgia. Det är den serien som jag pratat om under hela denna veckan och videon. Jag har börjat kolla om det för att imorgon för mig så kommer den nya säsongen ut, säsong 2. Och ja, jag vet inte. Jag är inte världens största fan, men det är liksom en serie ändå som jag kan kolla på. Så att, ja, nu när jag skulle se den nya säsongen så vill jag se förra sången, så jag kommer ihåg allting. Så det är i alla fall, jag vill se det sista avsnittet av Ginny and Georgia. Nu är detta fredag och inte torsdag. Igår så tog jag verkligen bara en jättelugn dag. Jag gjorde inte alls särskilt mycket, så att jag tänkte att få bli ett undantag. Idag har jag duschat och jag ätit frukost och tagit det lite lugnt. Men nu tänkte jag att jag skulle packa upp mina grejer för mormor. Så jag har bagen som är där borta. Och sen där har vi en påse med tvättade kläder. Så jag tänker jag packa upp allting så jag får det undan. Det är skönt liksom. Så jag har mina grejer där jag ska ha det.
Mina planer för idag är att jag ska jobba klockan 3. Jag jobbar från 3 till 7. Och sen efter jobbet ska jag hämta min kompis. Och sen ska vi ut ikväll. Det ska bli väldigt kul att komma ut. Jag var ju ute i lördags, om det var nyårsafton. Hey you, I saw you from the distance. Hey you, can we talk? Hey you, I think you're my subsistence. Hey you, or am I wrong? Bäddat sängen här och fått bort all packning. I den påsen nu är det smutstvätt och inte rentvätt, så att jag har packat upp allt det. Sen har jag även tagit fram vad jag tänkte ha på mig ikväll. Så jag tänkte ha denna toppen med dessa jeansen. Jag har också sminkat mig och plattat håret, för att jag verkligen kände för att ha platt hår idag. När jag ändå ska ut liksom, så kan det vara kul att ha platt hår. Och jag brukar ändå platta det lite då och då, så jag känner för att göra det idag. Och det dåliga vädret som är ute är att det snöar som galning. Alltså det snöar jättemycket. All denna snön som ni ser här har kommit på en timme, mindre än det kanske. Och som ni kan se så snöar det väldigt mycket och blåser även väldigt mycket. Så för att vara på den säkra sidan så jag hinner till jobbet, så behöver jag köra längre innan än vad jag brukar. Och också gå ut 5 minuter, 10 minuter innan, så jag kan ta bort allting på bilen också. Nu är klockan 2:30 och jag har fått på mina arbetskläder. Och det snöar och blåser lika mycket som innan. Alltså jag vill verkligen inte köra till jobbet. Alltså jag gillar inte att köra i det här vädret. Jag har gjort det en gång innan typ, alltså så här förra året när jag körde så var det ingen snö. Så att, jag är inte jättevan med detta, så jag gillar verkligen inte detta. Men jag har inget val, för annars måste jag vänta i liksom vänta en timme på nästa buss hem. Nu har jag precis kommit hem från jobbet och klockan är faktiskt bara 19:09, så jag fick sluta tidigare idag. Det var så skönt, jag fick sluta en halvtimme tidigare. Så skönt. Det tog jättelång tid för mig att köra hem, för att jag körde så sakta och så försiktigt. Och sen stannade jag även till vid Max. Så jag köpte en banana split milkshake. Jättelänge sedan jag tog en lyxshake från Max. Så det ska bli gott att testa den. Och sen Maxmål eller originalmål. Jag vet inte vilken av dem. Utan gul lök, majonnäs och tomat. Så jag ska äta det nu. Och ja, pommes då. Just det, jag måste hämta ketchup och dipp till. Det har jag inte attans. Men jag ska äta det i alla fall och kolla på någonting på tvn. Vi får se om det blir Ginny in Georgia eller något annat. Men jag ska i alla fall äta nu. Jag är så hungrig. Nu har jag ätit min mat och det var supergott. Men jag är så mätt. Alltså att ta en mål och en shake, alltså det är så mycket. Det blir så mycket mat. Så alltså man är så mätt efter. Så att nu kommer jag inte orka någonting alls överhuvudtaget mer ikväll. För jag är så mätt. Nu ska jag bara göra mig redo för sängen och ligga i sängen och kolla på någon film eller serie. Jag tänker att jag inte ska kolla på Ginny & Georgia. Det gjorde jag inte heller när jag åt mat. Jag kollade på YouTube. Men jag tänkte att jag skulle kolla på något annat. Jag vet inte vad. Men jag ska i alla fall ha en väldigt lugn kväll, vilket jag verkligen vill ha nu när mina planer då blev inställda. Så jag tänker att jag avslutar videon här. Jag är hemskt ledsen för att den här videon blev så dålig. Egentligen så vet jag redan att jag inte vill lägga upp den. Jag skippade en hel dag till och med, så att
Den är väldigt rörig, väldigt dåligt filmat. Men som ni har märkt har jag haft en väldigt lugn vecka. Och då är det svårt att filma när man liksom ligger med sig i sängen och kollar på någonting. Så ja, det var en lugn första veckan i januari för mig. Men det var också skönt att det var det. Jag känner att jag behöver det. Så sen nästa vecka så blir det... Jag jobbar definitivt mycket mer och då är jag mer igång. Så det blir inte en lika lugn vecka nästa vecka. Så hoppas jag verkligen att du kommer att kolla på min nästa video.